till 2 liter.
Mutta Samsung nyt. Tänk på att du är vild. Ja, vandringen då eller? Ja, helt ansträngd. Så ja. Ja, men det är det ansträngt idag. I USA är det så populärt att träna i AI. Är det vad du bjuder på detta? Det är vad vi bjuder på idag, ja. Det låter gott det. Det gör jag. Får vi se om det blir bättre med middagen med Åsing. Alltså? Nej, det är vild nu. Thank you.
hade innan 50. Har en svag höger hallång i Thomas. Svag vänsterminus till rekord 120. Medium höger plus, lång 30. Har en tag i Thomas. Medium höger minus till rekord, upp till full höger rekord, tag i Thomas. Svag höger hallång och ta en 30. Medium höger plus. Ta en 50. Och ner full höger i tumman. Vad sa du? Full höger i tumman. Svag vänster i tumman. Ta en medium vänster ner och så öppna 80. Medium vänster ner så ta en 20. Det är väl 50. Det är bra. Ja. Det är bra, så får vi se. Jävligt bra regn, galhållet. Segern, men det är ju alltid skojigt att se att du har kommit hem och åker lite i Sverige igen.